Tackar för det, Anna. Första uttagningsloppet till Derby. Stoet är på väg till oss. Cirka 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet i kvällens första lopp. Första uttagningsloppet till Derbystoet. Där öppnar favoriten i loppet ganska så bra. Fyra Great Skills mitt i banan. Invändigt finns nummer ett, Jump In. Ett Jump In håller upp innespåret där invändigt, följt av nummer två, Valeran, som finns som tvåa. Sedan är det fyra Great Skills. Sedan fem Rubin som fjärde, fram i andra spår med nummer sju, Donna Summer. Har bakom sig åtta Faesa Set. Kommer upp här till 500 meter för ledande nummer ett, Jump In, och Robert Berg. Kommer upp till 500 meters passeringen, gör det alldeles strax. Har travat halvvarvet när fyra Great Skills är på väg upp på utsidan för att utmana ett Jump In. Halvvarvet avverkades på en 10,5. Sedan följer där bakom två Valeran i rygg på ledaren, samtidigt som ledande ett Jump In har fångat upp utvändigt om sig fyra Great Skills. På väg upp här till första kilometern för ett Jump Ins del. Kommer upp till 1000 meter alldeles strax med utvändiga fyra Great Skills. 1000 meter på en 12,5. Sedan följer nummer två, Valeran, där bakom i rygg på ledaren, följt av fyra Great Skills. Åtta Faesa Set där i andra spår som tvåa, följt av sju Donna Summer. Där bakom sedan fem Rubin i andra spår. Strax ut på sista bortre långsidan, instängt läge sedan som tredje häst, nio Iceland Smart. Följt av sex Black Magic Eye som är fyra på in, en femma invändigt. 12 Indida Spirit ute på den sista bortre långsidan. Näst sist sedan 10 Global Creation. Allra sist i kön 3 Alice E. De har där fram i täten ett Jump In som fortsatt leder loppet. Är på väg in här i den sista spängen med fyra Great Skills snett på utsidan. 5 Robin är i tredje spår. Ut framför där också nummer 8, Faesa Set, men det är nummer 1, Jump In, som leder. Fyra Great Skills provar att gå i närkamp här mitt i slutsväng, men det är nummer 1, Jump In, som leder. Fyra Great Skills fortsatt kvar där utvändigt, försöker ta sig närmare nummer 1, Jump In, och Robert Berg som provar att rycka undan här vid upploppets början. Har fått ett par längder ner till andra hästen, fyra Great Skills. Invändigt 1, Jump In, så tar det väl emot lite här. Då kommer nummer 4, Great Skills, tillbaka längre ut nummer 8, Faesa Set, 5 Rubin. De kommer här den sista biten in mot målen, nummer 1, Jump In, och Robert Berg.